Upp! Ja! Hej, Peter. Jag blev kameraman. Ja, det är bra. Filma lite. Nej, det här är... Jag har ju haft mycket snö hemma nu, så det här är ju perfekt. Ja, vi bodde i Malmö nu. Nej, vi kom ner klockan ett i natt. Så att de har... det var långt. Vi kom ifrån, det var mycket trafik i Stockholm, så att de kom iväg sent. Ska jag andra kampen bli nästa till att ni inte... Vi har en avslutningsaktivitet på Tivoli ikväll med killarna. Ja, exakt. Så att det är, sen byter de lag, så att några av dem går upp i P18. Okay. Majoriteten går upp i P18. Ja, det var bra. Okay. Så att det är sista gången de spelar ihop. Okay. Så att det var perfekt att vi fick. Ja, det är gott. Ja, det är gott. Ja, det tror jag. Det blir, och att ni får komma upp sen också under... Ja, precis. Vi har sol dygnet runt. Nej, det är ingen fara. Ja, Peter, absolut. Thank you.
Vem var kicken? Bra David. Ja, bra, bra. Ja, jättebra. Nej, men det är bra. Bra nivå. Ja, det är bra, mycket bra. De spelar jättebra. Det är jättekul. Skitkul. De har duktiga grabbar som försvarar bra. Ja, det varit jobbigt om de inte hade gjort någon poäng, för att de har varit liksom hela tiden i deras 22. Då är det jobbigt. Ja, exakt. Ja, det var riktigt kul. Va? Riktigt bra, det är jämnt och fint. Bra kamp. Men titta, då kommer det bli helt död efter 3x20, ja, för som vi håller liksom händer. Ja, men våra killar har ganska bra kondis. Jag tror de är trubbi bättre kanske. Ja, väldigt bra kondis. Vi sa av dem i alla fall. Men vi är bra i försvar. Aggressivt. Vi stoppar dem, eller hur? Bra försvar, grabbar! Oliver! Det är
Bra, Oliver! Strål, bra stål! Släpper de det i det och går inte tillräckligt snabbt. Sen så ser man lite. Backen måste lära sig, eller forward måste lära sig passa. Härliga vindar.
Love! Hela vägen! Hela vägen! Snabba på! Ja, ja! Bra! Bra, Andreas! Det där var det grymmaste. C'est bien pensé. Kom igen Adam, härligt!
Och Henrik! Ut! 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 Ut med bollen! David!
Kom igen grabbar, snabbare spel ut på sidorna. Kom igen nu. Ja, precis. Ja.
grabbar! Sidan eller andra sidan när det blir liksom det ska vara tajt och här är det tajt faktiskt. Ja, det är de har jättebra tajt. Måste ta den från sidan, måste ta den från sidan. Annars går den så. Spela bollen! Offside.
ofta i offside. Jag ångrar, jag hade ju pågat med mig sen och tänkte, nej det var så varmt. Så tar jag inte på, det blir skitkallt. Så glömde jag handskarna också, jag får köpa ett par. Så kallt. Vi får inte många klungor. Andreas. Ja, Henrik. Energi nu killar, kom igen! Kom igen! Allihopa, kom igen! Upp, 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 upp! Oscar! Så de hade ingen offhoppare heller? Nej, de hade ju 18. Nej, jag fattar inte. Men det verkar som att... Bra! Det är bra! Sebastian. Ut med bollen! Kör, kör! Bra spel! Yeah.
Kicke! Här! Håll igång, mitt galla! Okej, Adam. På med jacka. På med jacka. Kom igen nu, Erikslund! Kom igen, Erikslund! Fortsätt!
Tack så. Bra jobbat, Adam. Har du någon jacka? Nej. Håll dig varma. Det är kallt och så stilla. Man vet för sig. Fotbollen går ut nu, killar. Håll er varma! Spela bollen, grabbar! Tryck, grabbar! Det är bra! Djup i linje, grabbar. Kör, Love!
Ja. Vi var det, var det. Kör på nu, grabbar! Andreas! Stop!
Bra.